Nu är vi bara 19. Har ni 19? Ska inte hon galopera? Det tror jag. Vad duktig Mischa. Ja, men det kommer jag ihåg, för det sa också. Men rygga gärna några steg, för det ser man också gärna på de stora tävlingarna. De går gärna in och så ryggar de några steg, vare sig de hälsar på domaren eller inte.